Jag kan ju faktiskt ta på mig sheriffhatten nu. Ja, just det. Då tar folk mig seriöst. Nej. Vad hemskt det här lät. Måste ha sheriffhatt bara för att ta seriöst. Jag ska gå och ta på mig sheriffhatt. Okay. Det blir jättebra. Ja. Alltså, jag tror du kan passa som sheriff. Ja. Och jag hittar ju Matti tre gånger utan att någon hittar honom. Kratan! Va? Kratan! Tja! Vi vill visa dig någon skogrej. Okej, okay, jag med. Ja. Får jag ta på mig min hatt först? Du har en hatt på dig. Min sheriffhatt. Ja, jag är sheriff. Vänta lite, jag kommer snart. Ja. Jag lår, det här är fett coolt, Kratan. Har du dina pengar med dig? Åh, nej. Vad är det nu, Kanto? Jag lovar dig, Kratan. Du kommer älska det här. Vad är det nu jag ska behöva betala för dig igen? Nej, du ska inte behöva betala. Du kommer vilja betala. Ja, du kommer älska det här, Kratan. Jag lovar dig. Ja, dina guldmynt är inte redo, för nu kör vi, Kratan. Let's go! Spänn fast säkerhetsbälten, nu åker vi. Hej! Let's go, Kratan. Jävlar! Nu kör vi. Det är spänning, det är det. Det är spännande. Ja, men vi bygger spänningen. Jag är mest bara rädd vad jag behöver betala. Kolla nu. Kolla! Kolla här! Ej! Ja! Vad är visst. Detta? Vad är det för något? Det var den nya gamblemaskinen. Det är slottmaskin. Aha, okej. Okay. Jag trodde du ville någonting jag skulle betala åt dig igen. Ja, nej. Alltså, här tjänar du pengar. Så man får 100% vinst. För det står ju droppa en guldmynt på sten plattan på pris i lådan. Ja, om du vinner. Men var är ens lådan? Man droppar ett guldmynt här och blir det tre gröna block så får du två rent guld där uppe. Men jag kan testa. Ja. Vi kan vara fair och säga så här. Martin Bum och Marcus har båda kört. Martin Bum ruinerade oss, men vi vann mot Marcus gjorde inte bra ifrån sig. Men Marcus vann fortfarande. Ja, Marcus vann, gjorde väldigt bra ifrån sig i början, men sen var han för greedy. Ja. Ska jag stå här inne och göra det? Mm-hmm. Ja, du står där inne och så kastar du ett guld. Vad fan är det hela läget? Vinner jag nu? Nej, det måste vara tre gröna block. Så gamla var alla pengar man fick av. Nej, jag satte faktiskt en budget. Har du sett en ekonomi? Ja. Jag ska vinna nu. Nej! Vad måste alla vara gröna? Ja. Vad onödigt. Oh, du kastar in mig. Gå hon. Jag är faktiskt sheriff. Okej, det är skam. Va? Vadå skam? Det är inte skam. Jag har två saker som har vunnit. Jag var på... Matti Mum, snacka med dem. Jag spenderade 7 guldmynt och vann 2 rena guld. Mm. Det är sant. Mm. Mm. Jag tror Marcus i början, han spenderade 6 tror jag. Och vann Det var nära. Mm. Men sen förlorade jag vann inte. Det var nära. Okej, en till. Jag har gått över budgeten, men nej. Ja, men! Det har inte så gått över budgeten. Nej! Så dåligt det bara kunde gå. Ja, jag missade. Nu vet jag allt att det är. Svagt skott. Shut down. Du missar igen. Ingen bara kastar om det. Men. Oh. Aj. Nu är det sista varieta som vi. Spännande är det ju. Kan jag kraften inte vinna något när. Men ska jag visa henne? Vann något. Vänta här nu. Nu ska jag visa hur man gör. Kolla här. Jag har inga pengar, okej. Jag försöker gått och tikt pengar av Matti. Oj, nu ska jag visa hur det går till.
Kolla här, vinst varje gång om man försöker några gånger till. Innan du ens han säger det så hade du redan fel. Men du sa att du vill ha hela guldtackor och nu har du ändå växlat in till småmynt här. Ja, men alltså allt för att få gambla. Vad fan, det är lite. Jag får låna en, jag kan vinna på dina. Okej, här. Nej, det får du inte. Det är min tur att gambla. Kolla, vinst, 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 vinst. Nej! Hur länge ska du lära? Okej, en gång till. Nu var det så nära. Nu måste du sluta avsluta på, Mattis. Kom igen, kom igen. Hej och hå, hej och hå. En gång till. Kom igen, nu ska vi vinna. Bara en gång till med väl. Nu med... Hej och hå. Ja, du kan släva in. Det är för långsamt att få in. Den är nog byggd för det. Nu då. Nu kommer det. Nej, men... Vad en gång till, Matti. Jag har två guldmynt kvar. Ah! Vart tog du vägen? Ja, ah, då åkte vi. Vänta, slösade du alla pengar du vann? Oh! Oh! Ja! Nu kan du ge ett mynt till mig. Du har ändå två tackor och ett mynt, va? Vänta, du gick okay. Faktiskt, du gick ändå plus där, va? Ja, det gjorde jag. Tack så mycket, jag ska vinna. Fan, Matti går bara plus här. Okej, okay, jag har ett mynt sen. Det tycker jag har gjort det här för lätt att vinna på faktiskt. Du var en jävla gamble-proffs alltså. Ja, jag vet. Gambling man. Nu ska jag vinna. Hade inte Kia en budget? Åh nej, inte oh! Två i rad. Inte wow! Två gånger i rad. Wow! Wow! Oh! Oh! William, vi fick nog pengar där. Jävlar. Okej, okay, nu är inte jag med ett försök. Ett coin som jag tickt av Martin Bum. Nu ska vi se. Om du vinner så tar jag hälften. Vad fan? Alltså, vad med vinnaren? Jag är jävla skit. Okay. Folk bara så... vinner och blir fler sugna. Okej, okay, det är skam. Vänta, en gång till. Nu har du precis sett Matti med vinna. Ja, nej. Okej. Okej. Just det. Nej. En till, en till. Jag slår försök på riktigt en gång nu, Kraftan. Jag slår på pengar nu. Kan någon sponsra? Inga pengar kvar. Är det Matti Bum? Du har pengar, va? Ah, kan fan. Du sponsra jag har inga, jag guld, jag har inga guldmynt kvar. Kommer jag sponsra tyvärr. Lite? Let's go. Vänta, vänta. Ja, du kan sponsra. Det är inte va, jag vänta, jag kanske kan sponsra. Ta det lugnt. Ja. Spons. Okej, Kraftan. Okay. Kraftan. Sponsor du? Ta den där. Så titta här nu. Nu kommer ska Kraftan få vinna nu? Ska Kraftan få vinna alltså? Vi tittar. Okej, okay, fine. Inte. Va? Den går i. Vad är det? Ett falskt mynt. Jag vet inte, jag tror någon måste... Eller heter den någonting konstigt? Jag tror någon... Marcus, kan du bara inspektera, bara se så att det är okej? Okay. Någon som har ristat in någonting i det här myntet. Va? Okej, vi får kolla vad det är. Vänta, här. Är det skadat? Jag vill också se. Det ja, vi kan gärna ta det. Vi kan ju byta ut det. Jag tänkte, Marie, du... Det var ju där du hade kvar, liksom. Jag tänkte, du kanske vill fortsätta betta. Så du tog det för mig? Och gav det till Kraftan? Ja, men nu är det din. Okej. Okay. Och eftersom jag tog den där, där har du en riktig som du kan gamla med. Åh, jävla riktig! Alltså, egentligen. Shit. Jag tror det okay. Är typ fem spel för den. Kraftan, vad slängde du utan att tänka? Då ska vi se. Jag har ett mitt. En sista gång har jag sagt typ fem gånger nu. Men jävlar, här har vi. Är det nu du vinner? Va? Fan, att inte räckte alltså! Så jäkla förlorad också, kolla! Ja! helt dött i sången. Helt.
Nej. Ja, oh, där är Riz. Åh, oh, hjälp. Riz. Nej, ja, inget föregår här. Nej, nej, nej. Okej, okay, nej. Ja, ingenting händer här. Nej, nej. Nej, jag var ute på en liten resa om man säger så. Ja. Det... ja, det ser intressant ut det. Ja. Det ser, inte... det ser intressant ut det du inte gör. Ja, jo, precis. Och du vet inte ifall det finns några... Oj, nu börjar de tracka. Aj då, jag glömde bikupan. Det här är ett problem. Men det är nog fine. I alla fall. Kan jag få in dig där? Då, in dit. Du har inga silkesvante eller nå? Nej, tyvärr inte. Ja, det är lite tråkigt med bara dirt här inne, men det var det jag hade liksom. Ja. Men jag ska springa och hämta den där bikupat så de inte dör. Jag vet inte ifall de dör ifall de är för länge ifrån. Men... ingen aning finns. Så nu är det alltså koslaktare utan ko och biskötare utan bi då? Ja, bi ska nog vara min öppna business. Jag ska nog öppna någon sån här affär man kan köpa bi-grejer. Alltså... Ah, okej. Okay. Honungsjuice eller vad du kallar det. Ah, okej, okay, ja. Du ska ju slappna av! Oh my god, det var stressigt. Jag är såhär, sluta dö! Okej, var ska man lämna av... Hur lämnar man tillbaka minecartsen? Yippie! Hej. Det har kommit slöjde. Så här. Sitter du i den vagnen, kan du ta det för alla nu? Oj, oj. Gick det bra? Ja, det är det. Ja, nu är vi kvitt. Ja. Jag måste ha koll så ni inte drunknar. Ah! Vad chillar man sen då? Ja, ha solstolar. Ah. Utan sol. Mm. Nej, jag ska gå till bastun. Ah. Oj, bastun. Oj, oj. Här var det varmt, ni. Hallå, hallé, hallu. Och sen dusch. Ja, ah, titta! Det här är en dusch som det faktiskt är dusch. Ja, det är det. Ja. Det är mitt i öknen, de måste ju spara vattnet. Det är så konstigt att se dig utan den där hatten på. Vad är det här? Nu, grabbar. Jag ser, man kan duscha innan. Jag gillar att dina bågar fortfarande sitter kvar. Ja, bågar, det är en del av alldeles lite. Ja, men de kladdar sig fast på. Men det har alla... Alla som vad är det här för någonting? Det gjorde ni med. Här ska man kunna laga sina hattar. Ska vi bara ta en liten tur runt staden? Jag tänkte glömde i sin häst, eller? Eller är han redan tillbaka? Ja, du lyckades. Du får... Nice, nej. Det hade varit nice att få en... ifall du får tag i något där det ser att någon har silkesvant eller något som man kan få gräs här inne. För det ser lite tråkigt ut. Det är bara liksom dirt. Ja, det ser lite dött ut. Jag tänker... Eller ifall det är någon som får ett sånt här... Jag vet inte, Lind hade ju verkligen någon försållad pistol eller vad det var. Mm. Så det är ifall det finns någon form av sak. Ja. Någonstans. Jag vet inte om man bara fick det av ett typ monster eller vad som hände. Ja, det är det. Ingen aning. Men jag tänkte, vad är Lind någonstans? Jag vet inte, jag tror han. Han, just ja. Han och Hibban var på ett stort äventyr. Det snackade de om i början av det här. Aha. Den här dagen. Okej. Okay. Men annars vet jag inte. Mm. Ja. Ja. Nej, så snart kommer det komma honung i någon kopp någonstans. Ja, ah, nice, nice. Yep. Förstånd, by the way. Tror inte någon i närheten. Du vet ju det som vi hittade inom Melinds tunnel. Mm-hmm. Jag antar att du känner till den. Ja. Vad är det för något? Alltså, det är bara en väg ner. Ja, men alltså, att, jag tror de pratade någonting om att han... Hade fått avlyssna folk eller vad? Ja, alltså... För som det var då, det var bara att Lind grävde en gång. Och sen så såg jag att det ner ett sandblock. Så hoppade jag ner där och det var då han precis hade börjat på sin gång. Så då gjorde vi en deal, jag och Lind, att
jag fick veta om hans liksom tunnel och ha en väg dit. Och... Men är det tanken att ni liksom ska ha det för att typ avlyssna folk? Eller? Jag vet inte, vi hade ju det liksom, vi har ju sprungit runt där nere förut, men det är ju hur mycket det går att använda mer, bara för att staten verkar inte vara så glad över att vi går runt och lyssnar på folk liksom. Ja, alltså det... Jag är inte den som gillar den här staten jättemycket, så... Nej. Det hade ju varit skönt inte om heller, man kunde... Det är då det känns då, med, de är lite emot oss då ifall vi skulle få ha det eller något sånt. Mm. Men det hade varit lite skönt om man på något sätt kunde avlyssna lite där borta. Ja, yeah. Vi har snackat om ingången till grottan också. Ah. Där brukar de oftast stå också ibland. Ja. Men ja. Vi får se vad som händer helt enkelt. Ja. Ska vi se. Nej, men det var ju ett så himla bra täckmantel, för att varje gång jag går bak hit och jag har gått i den här grejen, då kan jag bara gå upp här, hugga lös all vete, och sen kan jag bara gå bort dit som att jag prisar högt vete. Nice. Det är aldrig någon som har suspektat någonting. Det blir lite tomt i staden nu. Jag vet inte. Ja, jag tror de var i spat. De, ja, det var den lite nästan. I alla fall. Sen de andra vet jag faktiskt inte. Nej, jag tänkte plankis och chips var... Jag vet inte, jag tror de också gick på en upptäcktsfärd eller något, för jag har inte sett dem på länge. Nej, okej. Okay. Antingen det, eller så gick de och la sig utan att säga till någonting. Men... Ja. Okej. Okay. Yeah. Ja. Jag ska väl gå och kolla till hur det går för dem i spot. Japp. Lycka till. Ja, lycka till själv.